Så, Frid alla vänner. Und herzlich willkommen alle deutsche Leute. Das war fantastisch euch zu hören und sehen. Vielen Dank. Ska vi ta på svenska härifrån? Behöver vi det? Men det är så fint att ha så många vittnesbörd om vad Gud gör på många platser. Både i Filippinerna och i Tyskland och i Sverige och över världen. Och jag heter Per Evert och är medlem här i församlingen och jag är ute och föreläser och talar i en massa olika sammanhang. Men det jag tycker är allra bäst om är när jag får lägga ut Guds ord och predika. Och det är extra hedrande att få göra det här i hemförsamlingen. Det är också ett tag sedan jag gjorde och vill passa på att tacka församlingen för det stöd som ni ger till mitt arbete i Klapphamninstitutet på olika sätt. För att vi har ju olika uppdrag i Guds rike och i livet vid olika människor. Några står mer vid fronten. Och vi som gör det ibland, vi är väldigt tacksamma för att det finns de som är med och backar upp på olika sätt. Och jag har med lite av våra senaste rapporter med där ute som ni kan titta på. Ni som är intresserade av frågor om familj, om abort och grundlag. Det är våra två senaste rapporter som vi har presenterat. Det kan ni titta på efteråt. Den här predikan som jag ska dela med er idag, den fick jag faktiskt till mig när jag var på väg till styrelsemöte som vi hade med Klapphamninstitutet i Göteborg för en månad sedan. Så jag har varvat upp för den här i en månad nu. Det var så att jag lyssnade på ett bibelstudium om David och så fäste jag min tanke vid en liten detalj där. Som jag inte har tänkt på förut. Och helt plötsligt så poppade in ett antal olika tankar. Så på en minut så hade jag ett jättespännande budskap tyckte jag. Och tänkte att det måste jag ju dela med någon. Och så dagen efter så frågade Marcus Ringbäck om jag ville predika den här söndagen. Så det ska jag göra och dela ett budskap med er från berättelsen om David och Goliat. Och det är ju en av Bibelns mest kända berättelser. Jag vet inte om det finns någon här som inte har hört en predikan utifrån David och Goliat. Det är knappast så. Men det finns alltid mer att hitta i skriften. Det finns alltid mer budskap om den stora berättelsen om Guds väg från skapelse och fall och till upprättelse och återlösning för mänskligheten. Så jag tänkte ta avstånd därifrån och vi har redan hört inledningsordet om mötet mellan David och Saul och sen inför Goliat. Och Goliat representerar ju dels är han jättestor och dels så representerar han människan som gör uppror mot Gud. Det är det som ligger i hela symboliken i hur han framställs i texten. Allting är sex tal kring Goliat. Hans vapen, vad de väger, hur lång han är. Och om ni nu tycker det verkar rent absurt långt så som det beskrivs i vår bibeltext. Att Goliat är sex alnar och ett kvarter så kan jag ju betona att i de tidigaste handskrifterna både i Döda havsrullarna och i Septuaginta, den grekiska översättningen som är före Kristus och hos Josefus så står det att Goliat är fyra alnar och ett kvarter. Det är fortfarande jättestort. Då är han 206 om vi ska tro på de äldsta handskrifterna. Eller också är det så att någonting har hänt under vägen så att de senare handskrifterna som vi använder till just de våra bibelöversättningar, då är Goliat sex alnar. Så det där kan ni spekulera kring. Men han beskrivs i hela sin varelse med sextalet. Han säger sex gånger, talar om sig själv, om jag och mig. Och han gör uppror mot den levande gudens här. Han är också en representant för ormen. Och det kanske inte har tänkt på. Men om vi läser hur han är beskriven i sin rustning så har han på huvudet en kopparhjälm. Han var klädd i en fjällpansarskjorta av koppar. Han hade benskenor av koppar och bara ett kastspjut av koppar på ryggen. Är inte det lite tjatigt? Känner ni till något djur i Moselag som är av koppar? Det är ormen. Han har en fjällpansarskjorta på sig. Han är den enda människan i Bibeln som har är klädd i fjäll som en orm. Den enda andra varelsen i Gamla testamentet som är klädd och beskriven i fjäll är Leviatan, havsmonstret som också representerar ondskans rike. Så att Goliat är representanten inte bara för allmänna jättar i allmänhet utan det som människan som gör uppror mot Gud och ormen som försöker så in ett annat rike i mänskligheten. Han är också
den här symboliken med ormen och kopparormen tar ju också Jesus upp. Jesus tar upp den i samtalet med Nikodemus, ni kommer ihåg. Så det här är en central del i den bibliska berättelsen som Goliat representerar. Men Goliat är ju inte huvudpersonen i den här berättelsen. Utan det är David som kommer in i berättelsen med ett helt annat fokus. I Herrens namn, med Herrens rike. Och det är David som vinner striden. Och då tänkte jag att vi kan återgå till det som vi faktiskt läste här i inledningen. Där David får den här rustningen, eller snarare ett harnesk av läder av Saul. Men han tyngs ner av någonting som han inte kan gå med, som ni hörde. Lade ni märke till vad det är för material i hjälmen som han får av Saul? Det är en kopparhjälm. Det är inte hans rike. Det är inte Guds rike. Det är inte det han ska gå i. Utan det är ett annat rike han kommer med. Och så står det då i vers 40. Och vi ska se om vi får det på väggen också, några av bibelorden. Han tog sin stav i handen, valde ut sig 5 släta stenar ur bäcken. Lade dem i fickan på sin herdeväska och tog sin slunga i handen. Så gick han fram mot Filistén. Och i hela den här bibliska berättelsen så är ju David och Davids son det som förutsägs, som utlovas av Messias. Messias är Davids son, förkunnas både gamla testamentet och nya testamentet. David har i kapitlet innan blivit utsedd till kungarna, blivit smord till kung av Israel. Han har också med sig sin herdeväska. Han är både kungen och herden. Precis som Messias som kommer, som är både kungen, konungars konung och den gode herden. Men när jag hörde ett bibelstudium som handlade om helt andra saker om David, då stannade jag vid den här. Jag ska vrida på den, säger min fru. Är det bra så? Inte under hakan. Nej. Då gör vi så. Vi prövar. Men jag stannade till vid just den här detaljen som jag inte har funderat på. Varför tar David 5 stenar? Det hade ju kunnat räcka med en. Han är ju väldigt målmedveten i vad han gör. Han går fram och han säger Guds ord inför jätten. Han kastar sin sten och han dödar jätten. Och han tar fram svärdet och hugger huvudet av honom. Men av någon anledning så väljer David ut nere i bäcken 5 stenar. Och då tog jag med mig som illustration av detta då 5 stenar. Och de här plockade vi faktiskt i Tyskland när vi var där med familjen härom veckan. När vi var i Hamburg och sen vid Östersjökusten. 5 stenar som jag tänkte jag skulle använda som underlag här. Den första stenen är den sten som David använder för att döda jätten. Och den här jätten kan ju representera olika saker, men i första hand i den bibliska berättelsen så är det upproret, världens rike i motsättning till Guds rike. Det här är den sten som dödar jätten. Men av någon anledning tar han 5 stenar och då bara ställde jag den frågan för mig själv, varför gör han det? Och så fick jag den här tanken att de här 5 stenarna kanske på något vis kan representera den bibliska berättelsen. Finns det 4 andra stenar i den bibliska berättelsen som fångar hela berättelsen? Och så fick jag ett antal tankar, poff, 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 och de tänkte jag dela med er. Det här är inte jag säger inte att det här är den självklara enda förståelsen av vad de här 5 stenarna innebär. Du kan säkert läsa in andra saker, men jag delar bara 4 stycken andra saker från Bibeln med er. För det kan man väl göra när det är söndag förmiddag i gudskyrkan. Bra, då följer vi 4 andra stenar och ser vad de säger om den bibliska berättelsen. Och då tänkte jag börja med att vi går 500 år framåt i tiden. Från David till den tiden när Daniel och hans vänner är i den babyloniska fångenskapen hos kung Nebukadnessar. Och kung Nebukadnessar, han sätter ju upp en staty av sig själv, eller åt sig själv. Har ni funderat på måtten på den här statyn? Den är 6 alnar bred och 60 alnar hög. Det är samma budskap igen. Det är människans tal som gör uppror mot Guds rike.
Och Daniels vänner, de böjer inte knä för statyn, det vet ni, utan de förkunnar Gud som herre istället. Men i kapitlet före så drömmer ju Daniel en dröm. Eller förlåt, kungen drömmer en dröm. Och det verkar som att han kommer inte riktigt ihåg vad han har drömt, och ingen kan berätta det för honom, ingen kan lägga ut uttydningen heller. Men då kommer Daniel och säger att det finns en himmelens Gud som känner historien och som känner världen och som vet vad konungen har drömt, och nu ska jag berätta det och också uttydningen av det. Och då läser vi i Daniels andra kapitel att ni har säkert läst den här berättelsen flera gånger, många av er, om huvudet på statyn som är av fint guld, bröstet och armarna av silver i kapitel 2, vers 32. Buken och höfterna av koppar, benen av järn och fötterna delvis av järn och delvis av lera. Och de här ser man ju att de stämmer väldigt väl in på fyra historiska riken. Det första är Nabukadnessars eget babyloniska rike. Det andra är det persiska riket. Det tredje är det grekiska riket. Och det fjärde är det romerska riket. Och under det romerska riket så verkar det hända någonting. Medan du såg på den revs en sten loss. Men inte genom människohänder. Och den träffade statyns fötter av järn och lera och krossade den. Då krossades allt sammans. Järnet, leran, kopparn, silvret och guldet. Och allt blev som agnar på en trösklog om sommaren. Och vinden förde bort det så att man inte längre kunde finna något spår av det. Men av stenen som hade träffat statyn blev det stort berg som uppfyllde hela jorden. Vilken märklig dröm. Vilken märklig uttydning. Vad betyder det här? Daniel ger beskrivningen delvis och han fortsätter senare och förklara för kungen i vers 45. Du såg att en sten rev slott från berget, men inte genom människohänder. Och den krossade järnet, koppar, leran, silver och guldet. Den store guden har nu uppenbarat för konungen vad som ska ske i framtiden. Och drömmen är sann och tillförlitlig. Och i versen innan så säger han om det här riket att det ska vara ett rike som aldrig i evighet ska förstöras och vars makt inte ska överlämnas till något annat folk. Det ska krossa och göra slut på alla dessa andra riken, men själv ska det bestå för evigt. Vad är det för ett rike som kommer under romarrikets dagar, som verkar vara litet men sen växer och blir till ett helt berg och uppfyller hela jorden och aldrig ska ta slut? Det är det riket som vi står i. Vi som små, ofullkomliga människor, vi är del i det riket som har blivit till ett berg och uppfyller hela jorden och som ni så fantastiskt är ute och berättar om och delar ut skriften om och berättar för svenskarna om. Det är den andra stenen som växer till framtida riket. Och där ingår vi. Och i det här riket ligger räddningen för världen. Vi var i Almedalen förra veckan och där vet ni det är en massa olika politiska partier och organisationer som berättar om sin verksamhet och ofta om sina idéer för hur man vill göra samhället bättre. Och jag hade en debatt med Christer Sturmark där vi diskuterade då kristen tro och sekularism. Och sista frågan vi fick var, vad tycker ni att man ska bygga? Vilken princip ska man bygga det goda samhället på? Och då på något vis tycker jag det var tänkvärt att han som representant för gudsförnekandet och ateismen i Sverige, hans lösning blev ganska torftig egentligen. Att om vi hjälper ungdomar att tänka etiskt. Och det är ju bra, det är ju nyttigt, men det är ju en liten, liten början. Det finns större och det finns viktigare principer att bygga samhället på. Och då svarade jag att jag kan inte alla svar själv, men jag kan ju luta mig mot en annan person som fick en liknande fråga för 2000 år sedan. Och som svarade att, älska Herren din Gud av hela ditt hjärta och hela din själ och hela ditt förstånd. Och efter det kommer det andra budet som är älska din nästa som dig själv. Det rike som Gud kommer med, som Jesus kommer med, är det rike som kan förvandla världen och individuella människor. Så sten tre då. Då tänkte jag att vi skulle hoppa 500 år bakåt igen till Davids tid. Och samtidigt 500 år framåt. Ska vi se om vi fixar det. För att 500 år senare, då är det en kväll när man som vanligt firar påskmåltiden. Bland ett antal judiska män. Det står bara om männen som närvarade. Och då står det
att den här kvällen då instiftas nattvarden som vi snart ska fira tillsammans. Sen går Jesus ut för att möta förrädaren och för att dö för människans synder. Men däremellan händer det någonting. Står väldigt kort beskrivet, bara i förbifarten hos Matteus och Markus. Att de sjunger lovsången tillsammans. Och då tänker vi som icke-judar att ja, det var en allmän sång. Men det vet vi vad det var för sång de sjöng. Det var Hallelsalmerna som man sjunger på varje stor biblisk högtid. Psalm 113 till 118. Och när vi läser dem och funderar och tänker oss in i vad Jesus kan ha upplevt den här kvällen. När han var på väg in att fullgöra försoningsverket för mänskligheten. Och tänker på, vad handlar de här psalmerna om? Som vi har sjungit i över 1000 år under de bibliska högtiderna. Nu ska de fullbordas. Och de avslutas med precis det de själva har varit med om bara några dagar tidigare när Jesus rider in i Jerusalem på åsnan. Gör så att du går hem och läser den 118:e psalmen sen. Och reflekterar över, vad kan Jesus ha tänkt på när de sjunger det här? Och han vet att allt det här händer nu. Och ett ord som återkommer många gånger i den här psalmen är ordet frälsning. Och i vers 21 så sjunger man, som de har gjort så många gånger förut. Jag tackar dig för att du svarade mig och blev min frälsning. Och frälsning på hebreiska är ju Yeshua. Namnet på mannen som leder bönen och som sen ska gå ut och göra sitt verk. Och sen fortsätter det i vers 22, psalm 118. Den sten som byggnadsarbetarna kastade bort har blivit en hörnsten. Herren har gjort den till detta. Underbart är det i våra ögon. Det finns en hörnsten. Och det där har ju sjungits om då och upprepats bland de som har läst psalmerna, bland de som har återreciterat Hallelsalmerna under varje högtid. Och de har undrat kanske, vem är den här hörnstenen? Är det Israel? Är det en enskild person? Och Jesus vet att det är han som är hörnstenen. Så nu tänkte jag att jag skulle baxa upp en lite större illustration här för er som jag plockade med hemifrån i morse. Så ni kommer ihåg ordentligt vad det handlar om här. Här har vi en hörnsten. Den är åtminstone hörnsten del i vår rabatt hemma. Men det finns större hörnstenar. Men jag kunde inte släpa med en sån som bygger ett helt hus. Ni får tänka er in i det. Men en hörnsten är den som gör utgångspunkten för ett bygge. Den ligger fast. Även när allting blåser hit och dit och dras i olika riktningar så behövs det en hörnsten. Och Jesus sjunger den psalmen med sina lärjungar och sen går han ut och gör sitt verk på Golgata. Och Petrus förtydligar sen efteråt för att undanröja allt tvivel. Vad det är det här handlar om. Det gör han i ett av sina 4 tal i början på apostlagärningarna. I apostlagärningarna 4 och 10. Så talar han när en man har blivit helad och han ska förklara för det religiösa ledarskapet vad som har hänt. Att han står här framför er frisk i kraft av Jesu Kristi Nazarens namn. Honom korsfäster ni, men Gud har uppväckt honom från de döda. Jesus är stenen som ni byggnadsarbetare kastade bort. Men som blev en hörnsten. Hos ingen annan finns frälsningen. Inte heller finns det under himlen något annat namn som givits åt människor genom vilket vi blir frälsta. Jesus är hörnstenen. Både i berättelsen som leder fram till honom men också i allt det som har hänt därefter. I kyrkans historia, i världens historia så måste Guds rike bygga på hörnstenen. På Jesus, därför att det är han som är kungen. Det är han som representerar allt det som är värt att tillbes, allt det som Gud gör för världen. Men nu fortsätter ju händelseförloppet då efter att Jesus har gått ut i Getsemane och allting verkar rasa mycket fort. Jesus grips, Jesus misshandlas, Jesus förråds, Jesus döms till döden. Och Jesus spikas upp på ett kors och dör. Och allt det som verkade vara utlovat, helt plötsligt verkar det som att det är förgäves. Allting verkar förlorat. Vi väntade oss inte en messias som skulle dö. Vi väntade oss en messias som skulle gripa svärdet och köra ut romarna och komma med Guds rike här i tiden.
Och då kommer den fjärde sten som verkar vara slutpunkten. Och det finns ju alla evangelierna berättar om det här, men vi kan ta det från Matteus berättelse som ger en slags väldigt definitiv känsla åt det hela. I Matteus 27 och 59. Josef från Arimatea tog kroppen, svepte den i rent linnetyg och la den i sin nya grav som han hade låtit rugga ut i klippan. Sen rullade han en stor sten för ingången till graven och gick därifrån. Där är det slut. Stenen blir så definitiv som en sluten port. Det som man hoppade skulle bli räddningen, frälsningen, framtiden, hoppet. Vi har upprepat det i vår devis här i församlingen det här året. Gud har lovat det genom Gamla testamentet att det finns en framtid och ett hopp. Och helt plötsligt så verkar det bara som bortblåst och förstört. Och för att göra det ännu tydligare så ser vi nästa dag, några verser längre fram, hur överste prästen och fariserna går till Pilatus och säger: "Ah, vi är inte riktigt säkra på hur det ska gå här. Kan ni sätta upp en vaktstyrka?" Ja, Pilatus skickar en vaktstyrka och vers 66, de gick och bevakade graven och förseglade stenen. De satte också ut vakten. Det är inte bara så att här står en sten, den är lite stor och lite tung, men utan de förseglar stenen. De sätter ut vakter. Allt är slut i mänskliga ögon sett. Men inte i Guds ögon. Utan i Guds tideräkning, i Guds berättelse, i Guds handlande så är det början på något nytt. Och det läser vi om. Vi kan gå till Markus beskrivning. Om morgonen, ett och ett halvt dygn efter gravläggningen. En dag efter att de har förseglat stenen. Markus 16, vers 2. Mycket tidigt på första dagen i veckan kom de till graven då solen gick upp. Och de sa till varandra, kvinnorna alltså: "Vem ska rulla bort stenen från gravöppningen åt oss? För det vet de ju att det kan ju inte vi göra. Vi är för svaga, vi är för få. Stenen är för tung och den är dessutom förseglad." Och så vänder det då. Så vänder berättelsen. När de såg upp fick de se att stenen var bortrullad. Den var mycket stor. Och det här finns en massa förebilder på i Gamla testamentet också. Ni kan gå hem och läsa berättelserna. Det finns så många förebilder på den här stenen genom Gamla testamentet. De gick då in i graven och fick se en ung man sitta på höger sida, klädd i en lång vit dräkt. Och de blev mycket förskräckta. Men han sa till dem: "Var inte förskräckta. Ni söker Jesus från Nasaret, den korsfäste. Han är uppstånden. Han är inte här." Och sen får vi via de andra evangelierna, via Paulus brev och via andra läsa om och apostlagärningar, om mötena med den uppståndne, om kvinnorna, om männen på dagtid, på aftontid, i grupp, enskilt, i Jerusalem, i Galileen, på så många olika platser och tillfällen får möta den uppståndne Jesus och vet att det är han. Döden är besegrad. Döden har inte segrat. Människans uppror mot Gud har inte segrat, utan Guds rike har vunnit seger. Och det är den tidsåldern vi lever. Vi är utsända i världen för att förkunna Guds gärningar och Guds rike. Trots att världen ropar och gastar som Goliat gör och gör uppror och talar om människans rike på olika sätt, så är vi utsända. Alla vi som känner oss små och otillräckliga och oförberedda, så är vi ändå utsedda för att vara förkunnare av Guds rike och Jesu uppståndelse. Och jag tänkte ge ett exempel från just det tillfället när vi letade fram de här stenarna. För jag och min familj var i Tyskland för några veckor sedan. Och då lånade vi cyklar en dag och cyklade på utflykt. Och då cyklade vi tills den här cykelvägen i princip tog slut, tror jag. Och då var vi vid en strand. Så då tänkte jag att här går jag ner och letar lite stenar. För jag ska hålla en predikan om några veckor. Jag behöver lite sten. Men precis när vi kom fram till den här stranden och skulle kliva av cyklarna, då var det en andmamma som simmade ner för en bäck som rann ut i havet precis där. Och det var en ganska så brant bäck, så det gick så hastigt så man hann knappt registrera det. Men då var det en andmamma och hennes, låt oss säga, 12 andungar. Jag hann inte räkna dem, men vi kan låtsas det.
Och de rann ut där i havet och man fick intrycket att andmamman skickade ut dem på ett stort äventyr som de aldrig hade varit på förut. Och andmamman simmade sist istället för att simma först och visa vägen. Så lät hon ungarna fara rätt ut i det stora okända havet. Och de vågade göra det för mamman var bakom dem och hade på något vis kommunicerat till dem att nu ska ni ut i det okända. Men det är tryggt, för jag är med er och jag kommer att visa vägen. Och jag kommer att kvacka lite bakom er om ni ska simma åt höger eller åt vänster. Så de vågade vägen ut på det stora havet, anförda av den lilla mamman bakom dem. Jag tyckte det var en fin bild som fångar när vi känner oss som små andungar och osäkra inför det stora havet. Så har vi någon ledare, vi har en mästare som är bakom oss och som talar. Och ibland ser vi honom inte. Ibland hör vi honom inte, men han finns bakom oss. Och när vi behöver det så ropar han åt oss. Gå dit, gör det, gör det. Så det är fyra stenar som vi hade i berättelsen. Men nu skulle jag försöka göra det här lite pedagogiskt då och ha fem stenar. Finns det då någon femte sten kvar i den här berättelsen? Ja, det gör det. Men då måste vi gå framåt några böcker i Nya testamentet. Till den allra sista boken. Och där möter aposteln Johannes den uppståndne Jesus i en syn där han är fånge på Patmos. Dit han är förvisad för att ha förkunnat Jesus som herre. Och där möter han Jesus som berättar just detta. Att jag var död men se jag lever i evigheters evighet. Och jag har nycklarna till döden och dödsriket. Och han får möta Jesus i all sin härlighet. Och man undrar, hur ska den här berättelsen gå vidare, den här boken efter det? Då blir hans uppdrag att han ska sätta sig och skriva vykort. Det gjorde vi också när vi var i Tyskland och skickade vykort till våra familjer och anförvanter. Men det är så pass korta brev som Johannes sen ska skriva ner på Jesu befallning och skicka till de sju församlingarna i Asien, nu var det Turkiet. Och då tänkte jag dela några verser från det tredje av de här breven. Brevet till Pergamus. För den fångar så mycket av evangeliet och också av den här striden mellan motsatta riken. Det brevet berättar om att ja, vi hade i gamla testamentets tid, vi har också i vår tid personer som drar ut för ett annat rike och vill starta strid, vill ta befälet över församlingen, vill ta befälet över världen. Men det är inte de som ska föra befälet. Utan då kommer det den uppmaning som kommer till nästan alla mottagarna av breven. Omvänd dig därför. Annars kommer jag snart över dig och strider mot dem med min muns svärd. Omvändelsen är central i breven. Och är central i det kristna budskapet. Och så kommer påminnelsen som riktas till alla mottagarna. Den som har öron må höra vad anden säger till församlingarna. Och så kommer det en uppmuntran som det också gör till alla församlingarna. Åt den som segrar. Vad kommer till den? Jag ska ge av det dolda mannat. Vad betyder det? Det dolda mannat. Det finns ett ställe där det finns manna som är på ett dolt ställe i Gamla testamentet. Det är i det allra heligaste. I arken, bredvid de två stentavlarna med budorden, så står det en skål med manna. Det är att komma allra längst inför Guds härlighet, inför hans ansikte. Det är det ena löftet. Och det andra som fångar så stort och så vackert. Det som är Guds rike och Guds sätt att möta och tilltala mänskligheten. Åt den som segrar och en vit sten ska jag ge honom. Och på den är skriven ett nytt namn som ingen känner utan den som får det. Visst är det vackert? Det är Guds sätt att arbeta. Gud tycker att det är viktigt med de här stora sakerna, med Guds rike som ska framträda i stora grupper och vinna seger och förkunna evangeliet och förändra samhällen, så som vi har hört om idag. Men det är också den Herre som sträcker sig ner till den enskilda människan. Och
Vi håller på att titta igenom serien The Chosen hemma. Och det finns säkert synpunkter man kan ha på enskilda detaljer där. Men något av det starkaste och finaste i den tycker jag är just hur de visar hur Jesus möter den enskilde. Att jag vill prata med alla de här människorna också. Men nu pratar jag med dig. Nu pratar jag med dig och bara dig. Och en vit sten ska jag ge honom. Och på den är skriven ett nytt namn som ingen känner utom den som får det. Och det här tycker jag sammanfattar allt det som de här fem stenarna illustrerar som David plockar upp när han ska möta jätten Goliat. Den första stenen är den som dödar och stoppar jätten som gör uppror mot Guds rike. Den andra stenen är Guds rike som växer till ett berg från något litet. Och där finns vi med i det riket. Den tredje stenen är den som måste stå i centrum för allting. Är hörnstenen. Jesus är hörnstenen. Den fjärde stenen är fruktan för att döden, lidandet, misslyckandet ska vinna seger och att Guds löften inte ska gå i fullbordan. Men den stenen rullades undan och Jesus är uppståndelsen och livet. Och vi får leva livet med honom. Men evangeliet är också den sista stenen, den vita stenen som ges till var och en av oss, till dig, till mig. I ett enskilt möte med Jesus. Och vi ska strax gå in i nattvardsstunden tillsammans. Och vi kan tänka oss att, ni kan komma fram och sätta er, eller förbereda er. Man kan tänka sig att stenen är en ganska tråkig symbol. Den är hård, den är stenhård. Den kanske inte är så levande. Men då är det så fantastiskt att Petrus, han förklarar och förtydligar det där. Han som förklarade att det är Jesus som är hörnstenen. Han förklarar i första Petrusbrevet, som vi har läst tillsammans här i församlingen de senaste veckorna. Då förklarar Petrus i första Petrusbrev, andra kapitlet och vers 4. Kom till honom, den levande stenen som visserligen är förkastad av människor men är utvald och dyrbar inför Gud. Och låt er själva som levande stenar byggas upp till ett andligt hus, ett heligt prästerskap som ska frambära andliga offer som Gud tack vare Jesus Kristus tar emot med glädje. Det står nämligen i skriften, se jag lägger i Sion en utvald, dyrbar hörnsten och den som tror på den ska aldrig komma på skam. Och så berättar Petrus om att vissa gör den här stenen till en stötesten och snubblar på den och kommer ingen vart. Men så ska det inte vara med oss. Utan han fortsätter i vers 9. Ni är ett utvalt släkte, ett konungsligt prästerskap, ett heligt folk, ett Guds eget folk, för att ni ska förkunna hans härliga gärningar, han som har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. Vi ska strax samlas till nattvard och då får vi komma till Jesus, hörnstenen som allt annat ska byggas på. Så ger han oss liv och liv i överflöd. Amen.